Vår svenska novellfilmserie fortsätter ikväll med en berättelse om en egendomlig familj där pappan har sjunkit in i sig själv efter en olycka. Och där mamman kämpar förtvivlat för att klara en allt omöjligare vardag. Men så en dag händer det något. Magiska krafter tar över. Min skäggiga mamma börjar om en halvtimme. Nu är klockan 21. Här är Aktuellt den 7 januari. Skönt. Ja, det är skönt. Det är skönt, är det, tycker jag. Stor lättnad idag efter erkännandet i Anna Lindh-målet. Medgivandet gör rättsprocessen kort, men vad är det egentligen Mijailovic har erkänt? Fördjupad konflikt mellan judiska företrädare och EU medan antisemitismen växer i Europa. Och vädret, Per-Erik? Ja, väderutvecklingen har stannat av lite grann och det blir molnigt, milt, kanske lite lätt snöfall under morgondagen, Anna. Mijailo Mijailovic, som sitter häktad misstänkt för mordet på Anna Lindh, har erkänt att det var han som attackerade utrikesministern på NK. Handlingen var ett impulsdåd, helt utan politiska motiv, säger hans försvarsadvokat. 118 dagar efter mordet på Anna Lindh kom så erkännandet. Igår kväll i ett extrainsatt förhör på Kronobergshäktet medgav Mijailo Mijailovic att det var han som attackerade och knivskar Anna Lindh till döds den där onsdags eftermiddagen i september i fjol. Under en dryg timme redogjorde Mijailovic i detalj för vad han gjorde den 10 september och dagarna runt omkring och varför han attackerade Anna Lindh. Jag kan säga så mycket att något politiskt motiv har aldrig funnits. Men vad skulle det kunna vara för motiv då? Ja, det kommer att visa sig. Det finns nog egentligen inget motiv alls, utan det är en slumpens skördar med ett antal omständigheter som kommer att visa sig under rättegången. Peter Altin har ägnat de senaste veckorna åt att gå igenom den 1000 sidor långa förundersökningen tillsammans med sin klient. Mijailovic har nekat till alla anklagelser ända sedan han greps den 24 september. Men de tekniska bevisen mot honom, bland annat DNA-spår, har blivit allt starkare. Och för åklagarsidan kom gårdagens erkännande mest som en bekräftelse. Ja, det är klart att det är en lättnad, givetvis. Att det bekräftar den tekniska bevisning som jag anser att vi har. Har du väntat till det här förr eller senare? Ja, jag kan inte säga att jag blir så där väldigt förvånad att det kom, men tidpunkten visste jag ju ingenting om. Men påpekar både försvarsadvokaten och åklagarna, ett erkännande i sig räcker inte för en fällande dom. Det måste finnas teknisk bevisning. Men det anser vi att vi har ganska god teknisk bevisning. Så att kombinationen av teknisk bevisning och ett erkännande, det är väl det som man kan säga är det ultimata man kan begära. Samtidigt överväger nu försvaret att begära att Mijailovic ska genomgå en rättspsykiatrisk undersökning. Något som bara kan ske om det finns ett erkännande eller att rättegången visat att en sån undersökning behövs. Jag tror att det vore värdefullt att få en genomgång om det. Varför det? Det är min uppfattning och baserad på vissa omständigheter som jag inte går in på nu. Så det kan ha varit att han inte var vid sina sinnesfulla bruk när det här skedde? Det är det som är, i så fall en läkare ska uttala sig om. Men oavsett vilket lär erkännandet förkorta rättegången. Ja, det innebär ju att rättegången kommer att bli betydligt kortare än den skulle bli om han hade nekat till brott. Eftersom i så fall så blir vi tvingade att ta in en hel del muntlig bevisning i form av vittnen och liknande som har sett saker och ting. Och nu får vi gå igenom de uppgifter han lämnat och sen så bedöma hur mycket bevisning vi ska åberopa i förhandlingen. Rättegången i Stockholms tingsrätt kan komma att börja redan om en vecka. Reporter var också Katarina Wenstam, så säger jag välkommen till Bengt Nilsson, försvarsadvokat med stor erfarenhet av brottmål. Är det här mordet löst nu?
Ja, det tror, alltså det jag tror att den tekniska bevisningen är den som blir avgörande. Jag tror att erkännandet kanske ändå har mindre betydelse. Det har en betydelse, självklart. Men den har inte den betydelse som jag tror de flesta tycker eller uppfattar. Nej, det som. Många känner ju stor lättnad idag. Ja, det kanske man kan göra också i och för sig. Men jag tror att erkännandet, det måste ju stödjas av mycket, mycket stark bevisning. Och åklagarens bevisbörda lättar, menar jag, inte nämnvärt genom ett erkännande. Fast det verkar ju som det finns mycket stark bevisning. Ja, men det tror jag kanske att det gör också. Det verkar ju så. En teknisk bevisning verkar ju vara av mycket stor betydelse i målet. Rent teoretiskt, kan ett erkännande tas tillbaka? Ja, det är precis vad det kan handla om. Och delar av berättelsen kan också tas tillbaka. Och i det här sammanhanget kanske det kan vara värt att nämna att erkännandet kommer ju mycket sent. Det kommer ju först sedan det misstänkta har tagit del av hela förundersökningen. Mm. Och det bör nog medföra att åklagaren har en ganska hög vaksamhet på själva berättelsen som sådan. Varför det? Ja, alltså den misstänkta har ju först nu, sent under utredningen, kommit med sina uppgifter, såvitt jag förstår. Jag vet ju inte det, men jag har uppfattat det så. Mm. Och det innebär ju att den tilltalade har haft tillgång till många detaljer i åklagarens underlag för sitt påstående. Det vill säga i vittnesberättelse, teknisk bevisning och annat. Och det är ju inte helt omöjligt att det misstänkte skulle kunna konstruera en berättelse. Nu tror det kanske inte jag det, eller i varje fall inte skäl att tro det. Mm. Men det är sådana inslag som är av betydelse för utredningen. Du, vad är det egentligen Mijailovic har erkänt? Ja, det framgår väl inte helt. Han har erkänt tydligen att han har attackerat Anna Lind och att han har utdelat knivhugg. Men om det har varit i avsikt att döda, det framgår inte, i varje fall inte vad jag har förstått av det erkännandet. Alltså, så att gärningens rubricering är väl fortfarande ganska oklar. Vad skulle det kunna vara förutom mord, menar du? Ja, åklagaren måste ju som sagt då styrka ett uppsåt att döda om det ska bli mord. Annars kan man ju tänka sig att hans avsikt var att skada den eller tillfoga henne skador. Vållande till annans död? Ja, eller ett ansvar för grov misshandel med vållande till annans död också. Då. Men är det tänkbart i det här läget? Det är omöjligt att svara på, men visst skulle man väl kunna tänka det. En berättelse som går ut på att han inte hade en tanke på att döda henne, men han ville tillfoga henne skador av någon anledning. Och det är omständighet som kan komma fram först under själva processen, föreställer mig. Och då kan det bli ett mildare straff? Ja, det skulle man väl kunna tänka sig. Mm. Tack för att du kom till Aktuellt. Jag var med då mannen som nu erkänt attacken mot Sveriges utrikesminister. Mijailovic är en ensam och tillbakadragen person, både under skoltiden och sen han blev vuxen. Han har haft svårt att få jobb, istället har han dragits till kriminella kretsar och han, som han ser upp till och beundrar. Mijailo Mijailovic, 25 år, tre gånger tidigare dömd till skyddstillsyn samt skyldighet att underkasta sig vård för grov misshandel, brott mot knivlagen, olaga hot och ofredande. Mijailo föddes i december 1978 på Lidingö utanför Stockholm. Han har en 2 år äldre syster. Föräldrarna kom till Sverige redan 1970 och beskrivs redan då som en mycket ensam familj. När Mijailo är 6 år skickas han och systern till morföräldrarna som bor i en liten by några mil utanför Serbiens huvudstad Belgrad. Här på gården med den vackra trädgården får barnen bo och i byn går de i skola i 7 år. Morfan berättar chockad när Mijailo greps i september förra året. Ja, ni som pametar. Ni som pametar, ni som torter. Ni var njega mitt i och dava mycket snack. I pojkrummet ligger Mijailos gamla skolböcker kvar med teckningar av dolkar och knivar. Han vet inte varför föräldrarna skickat honom till Serbien. Kanske är det för att hålla kontakt med kultur och språk i det forna hemlandet. Men Mijailo har sedan uppgett att han känner sig splittrad. Mijailo som 3-4 år leende mot kameran. Idag är morfadern bara ledsen. Da im se izvinem, da se Šveđanima izvinem, to mi je druga zemlja, druga kuća. När kriget på allvar bryter ut i forna Jugoslavien skickas systern och Mijailo tillbaka till Sverige igen. 1995 börjar han gymnasiet på samhällsvetenskapliga programmet. Han beskrivs av före detta klasskamrater som lite egen, mycket ensam, säger nästan ingenting på lektionerna.
Han hade i princip inga vänner och nästan alla säger att de inte visste någonting om honom. Men Mijailo har stora problem hemma. Pappan super och terroriserar mamman och barnen. Under en tid bor Mijailo på ett ungdomshem inne i Stockholm för att han själv ville komma bort från hemmet. Men han flyttar hem igen. Under andra året på gymnasiet har det gått för långt. Under ett familjegräl där pappan kraftigt berusad gett sig på mamman försöker Mijailo först ringa polisen. Men pappan sliter telefonen från honom och då brister det för Mijailo. Han drar ut en kniv från en kökslåda och sticker den i fadern flera gånger. Mijailo grips, misstänkt för mordförsök, men domen som faller är för grov misshandel och pappan har i förhör under utredningen försökt tona ner händelsen. Och han vill inte att den ska få några rättsliga efterspel. Mijailo berättar i förhören att det alltid varit bråk hemma, att pappan är missnöjd med hans betyg och han säger också att det är konstigt att det här inte hänt tidigare. Mijailo döms till skyddstillsyn samt någon form av psykiatrisk behandling. Han slutar gymnasiet i förtid men med bra betyg. Han beskrivs som intelligent, ensam och med ett enda intresse, amerikansk film med Tom Cruise i huvudrollen. Under 1998 hotar Mijailo en restaurangägare, en bekant till pappan, men döms för vapenbrott och brott mot knivlagen till skyddstillsyn. Han missköter övervakningen och börjar förfölja en ung kvinna, ringer oändligt många samtal, står utanför hennes port och hotar att våldta henne. I april 2001 döms Mijailo för olaga hot och ofredande, återigen till skyddstillsyn. En bild tonar nu allt mer upp av en ung man som börjar söka sig till utanförskapet. Det sägs att han ser upp till kriminella personer som han ser som idoler och i förhör framkommer det att han närmast skryter om att han suttit på Kumla eller Tidaholmsfängelset för mordförsök på sin pappa. Han berättar att han börjat missbruka starka sömnmedel. Men trots att han dömts 3 gånger tidigare bland annat för grov misshandel har Mijailo hittills aldrig suttit i fängelse. Många svenskar kände stor lättnad när beskedet om erkännandet kom idag. Ännu ett ouppklarat ministermord hade varit förödande för Sverige, menar många svenskar som Aktuellt har talat med. Ja, det är väl skönt att det får en ände så att det inte blir precis som i Palmemordet i sig, att det blir olöst. Skönt. Ja, det är skönt. Det är skönt, är det, tycker jag, på något sätt. Vad är det som gör att det känns skönt, tror du? Nej, men det är väl det här med Olof Palme och det tror jag antagligen man tänker på. Jag tror det. Så känner jag det. Jag tror den är gemensam för de flesta av oss idag. Att det är en lättnad att den anklagade har erkänt. Det gör ju att rättegången förmodligen blir mycket klargörande. Det går inte att hålla på med konstiga föreställningar om konspirationer och sådant. Ja, reaktionerna har varit relativt samstämmiga idag bland de Aktuellt har talat med. Och Barbro Hedvall som är ledarskribent på Dagens Nyheter menar att ännu ett ouppklarat mord som mordet på statsminister Olof Palme hade varit svårt att bära. Detta är ett sår, en böld, en gnagande och molande olycka helt enkelt för oss. Och mot den bakgrunden har ju alla naturligtvis känt att det får inte hända en gång till. Utredningen av mordet på Anna Lindh måste göras till 1000%. Det är ju jättebra. Det är ju kanon. Så blir det inte massa bråk i onödan. Ja, men det var väl väntat att det var han, va? Var det? Ja, de hade ju starka bevis på. Ja. Det känns väldigt bra. För även om en person inte på något sätt är dömd, även om man erkänner, så är det förstås ett stort steg mot en fällande dom. Och det är ju, som jag sagt tidigare, enormt viktigt att det här dådet klaras upp. Det är viktigt för alla som bor i Sverige, det är viktigt för Annas familj och det är viktigt för förtroendet för rättsstaten och det är viktigt för förtroendet för Sverige. Advokat Altin säger ju idag att motivet inte var politiskt. Vad tror du att det kan ha för betydelse om det visar sig stämma? Jag tror att försvarsadvokatens roll är ju att göra det så bra som möjligt för sin klient också om klienten är skyldig.
Har det betydelse för människors förmåga att hantera sorg att dådet klaras upp? Ja, det tror jag att det har. Att man vet vem det är och att man inte behöver vara osäker om det är rätt person, utan att känna att man kan sätta en punkt i det. Sorgen och tragiken är naturligtvis lika stor, men förmågan att klara upp det blir större om man vet gärningsmannen. Är det en särskild lättnad för DN som namnpublicerade tidigt att personen i fråga nu har erkänt? Det tror jag inte. Var det rätt att göra det så tidigt? Ja, det tycker jag var ett riktigt beslut. Det finns ett oerhört stort allmänintresse kring den här rättegången. Aktuellt har ju tidigare valt att inte publicera namn eller bild på den misstänkte mördaren. Men erkännandet har så stort allmänintresse att vi nu väljer att publicera trots att dom inte fallit. Nu ska vi få andra nyheter i Aktuellt, Mats. Ja, 14 000 pensionssparare har beslutat att lämna in en stämningsansökan mot Skandia till Stockholms tingsrätt. Orsaken är att de anser att Skandia missgynnat spararna i livbolaget i samband med att Skandia sålde en del i dotterbolaget Skandia Liv som förvaltar pensionsspararnas pengar. Försäljningen gick till den norske bank. Stämningen är på 2 miljarder svenska kronor. Elbolaget Sydkraft sänker priserna på el med mellan 8-30%. Orsaken till sänkningen är att priserna på den nordiska elbörsen sjunker. Fordonstrafiken över Öresundsbron ökade förra året med 10% jämfört med året före enligt Öresundsbrokonsortiet. Det betyder att drygt 3,4 miljoner personbilar passerade över bron förra året. Antalet bilpendlare har också ökat stort och varje dag åker 1400 personer till sitt jobb på andra sidan bron. Vid förhandlingar i Kenya kunde Sudans regering och rebellarmén i söder idag skriva under ett avtal som kan innebära slutet på det inbördeskrig som pågått i 20 år. Parterna har enats om att under 6 år dela på Sudans oljeinkomster och båda sidor säger att avtalet är ett viktigt steg mot fred. 2 miljoner människor beräknas ha blivit offer i inbördeskriget som började 1983. Den europeiska rymdorganisationen ESA misslyckades idag med ett försök att få kontakt med sin marslandare kallad Beagle 2. Den landade på Mars på juldagen men ännu har inga signaler från den fångats upp. Men ESA-forskarna säger att de tänker göra ytterligare kontaktförsök. Den amerikanska landaren Spirit fungerar och fortsätter att skicka ett slags vykort från Marsytan. Nu också i färg. Ni måste ta tillbaka era påståenden om att EU-kommissionen är antisemitisk. Det kravet riktade idag EU-kommissionens ordförande Romano Prodi till de judiska ledare som han råkat i konflikt med. De judiska företrädarna anser å sin sida att EU har tystat ner en rapport som visar på ett växande judehat bland muslimska grupper. Den planerade EU-konferensen skulle markera EUs avsky mot de senaste tidens terrordåd mot judiska synagoger. Men i början av veckan så skrev ledande judiska företrädare ett öppet brev där man anklagade EU för moraliskt bedrägeri. Man skrev bland annat att antisemitism kan utövas på två sätt, genom aktiv handling eller brist på aktiv handling, och att EU-kommissionen gjort sig skyldig till båda. EU-kommissionens ordförande Romano Prodi svarade att han är överraskad och chockad och nu inte kan genomföra konferensen med den attityd som de judiska ledarna givit prov på. The president is ready to discuss with all kinds of people. I simply said that those who accuse him from being antisemitist, he take those offenses at heart does not feel very comfortable in sitting down at the same table with those same people. Il faut réagir à cette montée de l'antisémitisme en Europe parce que c'est un problème de société qui intéresse tout le monde et qui se place dans un contexte plus vaste. Et le contexte plus vaste est le suivant: il faut améliorer l'éthique sociale des gens par une meilleure éducation des jeunes. Et nous devons tous combattre ensemble pour une meilleure éthique sociale. Et s'il y aura une meilleure éthique sociale, il y aura moins de racisme et moins d'antisémitisme. Grälet kommer inte som en blixt från klar himmel. För judiska företrädare anklagar sedan en tid tillbaka EU-myndigheten mot främlingsrädsla och rasism för censur.
Myndigheten gjorde i höstas en kartläggning som visar att antisemitismen växer i hela EU med terrorattacker mot synagoger och hot mot judar. Men eftersom rapporten ansåg sakna vetenskaplig kvalitet så beslöt man att inte publicera den, vilket alltså lett fram till dagens uppseendeväckande anklagelser mot EU-kommissionen. Och i den här rapporten så pekar Sverige ut som ett av länderna med de största problemen. Lärare i Stockholms förorter berättar i den här rapporten hur de numera tvekar till att undervisa om förintelsen eftersom elever med muslimsk bakgrund hävdar att alltihopa är påhitt. Men den största ökningen har skett i Frankrike. The problem is to know what are the roots of this Judeophobia from Muslims in France. Is it the Middle East conflict? And clearly it plays a big role. Or is it more than the sheer image from the conflict spreading through television and converting themselves into communitarian fights in the streets of suburbs? I en opinionsundersökning i november säger en majoritet av EU:s medborgare att Israel är det land som hotar världsfreden, följt av Nordkorea och USA. Den opinionsundersökningen tolkas nu också av judiska företrädare som växande antisemitism i Europa. Aktuell studio nu, Henrik Backner, välkommen hit. Forskat om antisemitism i Sverige och Europa idag. Här i inslaget så hörde vi ju att Sverige tillhör de länder som visar allvarliga tecken på antisemitism. Hur kommer det sig? Jag tror att man måste placera in Sverige i ett europeiskt sammanhang. Europa har en lång historia av antisemitism. Det är en av de äldsta former av grupphat vi känner till. Sverige är en del av Europa och den europeiska kulturen. Sverige har också en historia med antisemitism. Att den nu uppträder igen i de former som antyds i det här inslaget är oroväckande men inte särskilt förvånande. Vilka grupper handlar det om? I den här rapporten som EUMC tog fram men inte ville publicera pekas framförallt tre olika grupper, politiska grupper, ut. Och det är dels de man ofta förväntar sig, högerradikala grupper, högerextrema grupper. Men det är också muslimska grupper, vissa muslimska grupper, absolut inte generellt. Men också islamistiska, alltså fundamentalistiska grupper. Och den tredje, ska vi säga, politiska kraften som bär fram antisemitismen idag är delar av den extrema vänstern och delar av antiglobaliseringsrörelsen. Mm. Kanske en del blir förvånade över. Hur kommer det här sig? Återigen är det inte något nytt. Vänstern har också en antisemitisk tradition som går tillbaka, långt tillbaka till 1800-talet, där man förenar antikapitalism med antisemitism. Och vi ska också komma ihåg att vi idag lever igen i en tid där konspirationsteorier har fått ett uppsving. De tillämpas på att förklara amerikansk utrikespolitik. De tillämpas för att förklara globaliseringen. Så fort konspirationsteorier luftas så finns antijudiska konspirationsteorier att tillgå, och de attraherar vissa grupper återigen. Men idag finns det många som är kritiska mot Israels politik. Kan man vara säker på att man kan skilja mellan vad som är antisemitism och vad som är kanske väldigt kraftig kritik mot Israels politik? I alla fall är det inte lätt att skilja, med de flesta skulle jag vilja säga. Kritik mot Israels politik och agerande är legitim. Den måste kunna uttryckas på samma sätt som kritik mot andra staters politik. Men antisemitismen har som sagt en historia där vi kan identifiera specifika stereotyper och föreställningar. Hur ser de ut? Det kan handla om judendomen, bilder av judendomen som hämndlysten, associationer till Kristusmord. Det kan handla om sammankopplingar med judar och kapitalism eller judar och kommunism. Det kan handla om konspirationsteorier om judisk makt. Om judisk som till exempel den här kritiken nu mot muren eller stängslet, vad det kallas, mot Västbanken då, som Israel bygger. Kan man inte kritisera det utan att vara antisemit? Absolut, man kan kritisera det på ett otal sätt och man kan kritisera det högljutt och på alla sätt man vill. Men kopplar man denna kritik plötsligen till föreställningen och säger att så här agerar Israel därför att judendomen är si och så. Eller det här är ett typiskt exempel på en ska vi säga, ondskefull judisk karaktär och sen förlänger det hela med resonemang om herraväldessträvanden etc. Då blir det antisemitism och då ska vi säga nej. Tack så mycket för att du kom till Aktuellt. Nu ska vi vidare i sändningen. Greklands nästa premiärminister kan bli en man med mycket nära band till Sverige.
För när den nuvarande premiärministern Kostas Simitis i vår lämnar jobbet som ledare för Socialistpartiet kommer han sannolikt att efterträdas av Georgios Papandreou, en gång med Sverige som hemland. En av orsakerna till att Kostas Simitis stiger tillbaka är att populariteten för det regerande socialistpartiet dalar. Och i vår är det val. Hoppet står nu till hans tilltänkte efterträdare Georgios Papandreou, idag utrikesminister och nyligen utsedd till Greklands populäraste politiker. Den 51-årige Papandreou levde i Sverige under flera år. Förra året sommar pratade han i Sveriges Radio. OS i Aten var ett av ämnena. Nästa augusti. Hjärtligt välkomna. Ni kommer då att få se en utländsk utrikesminister vid namnet Georgios heja på det svenska laget. Inför folkomröstningen om EMU i höstas var han i Sverige för att ge skjuts åt ja-kampanjen. Sverige kommer att ha en starkare röst och Europa kommer att ha en starkare röst. Och på det sättet kommer vi att kunna påverka världen. Jag tror att det är den svenska traditionen. Han var bland annat med på det torgmöte på Medborgarplatsen i Stockholm som skulle bli Anna Lindhs sista offentliga tal. Han var också en av dem som hedrade Anna Lindh vid minnesceremonin i stadshuset. Vi saknar dig idag. Vi kommer att sakna dig imorgon. Anamo Yashu. Men han har också mött kritik i Sverige för att han försvarat att Grekland vill tillåta fler bordeller under sommar-OS i Aten. Det är en realitet och det är mycket bättre att se om hälsoproblem som många kan ha och kontrollera den. Georgios Papandreou kommer från en familj med lång politisk tradition. Både hans farfar och far har varit premiärministrar. Om han ska följa i deras fotspår återstår att se. Först måste han bli utsedd till partiledare och sen är det upp till de grekiska väljarna i parlamentsvalet i mars. Till ett bistrare klimat nu. Per-Erik, varsågod. Tack så bra. Det är ju ett område med snöfall som har passerat landet under senaste dygnet och det har kommit ganska mycket snö på en del håll. Men nu håller det här på att röra sig bort vidare österut, men fortfarande så finns det kvar en del rester i de allra ostligaste delarna av landet. Men när väl det här har dragit bort så kan man säga att hela väderutvecklingen lugnar ner sig något. I söder så blir det molnigt, milt, kan vara ganska disigt. Kan också förekomma en del lättare snöfall. I norr är det faktiskt lite mer komplicerat för där finns det stora områden som är helt klara. Andra områden som har lite mera moln och det gör det att temperaturprognosen är lite vansklig. I de klara områdena kan det faktiskt vara temperaturen ner mot en 15-20 minusgrader. Men där det är lite övervägande moln då så kommer de vara omkring 10 minusgrader. I söder här annars någon plusgrad. Under fredagen och lördagen sen så är det faktiskt en del fronter som närmar sig från sydväst. Men det är en högtrycksrygg som har vuxit in över landet och den håller emot ganska bra. Det är i så fall framåt sent på lördagen som ett område med snöfall kommer in här på syd- och västkusten. Det som händer de här dagarna är att det börjar tätna med molntäcket här i de norra delarna. Och det gör den här temperaturprognosen något enklare och dessutom så blir det till och med något mildare, så mellan 5 och 10 minusgrader får man räkna här uppe i norra Norrland. Samtidigt blir det något svalare här i de södra delarna av landet. Det är ostvindar som gör att vi troligtvis kommer på minussidan i både Götaland och Svealand. Under söndagen sen så kommer faktiskt det här nederbördsområdet då inifrån sydväst. Det är först snöfall, sen fortsätter det under måndagsdygnet långsamt upp över landet. Men under söndagen är det uppehållsväder här uppe i norra Norrland. Anna. Tack för det. Aktuellt ikväll. Den häktade Mijailo Mijailovic erkänner att det var han som attackerade utrikesminister Anna Lindh på NK. Rättegången som förmodligen inleds om en vecka väntas nu bli betydligt kortare än planerat. Om en halvtimme kommer med Sportnytt, Peter. Tennisstjärna Jonas Björkman slog ut världsettan i Qatar. Brassen och nyförvärvet Afonso har landat i Malmö. Det blir superallsvensk premiär mellan AIK och AIK. Och så en nästan naken Pelle Fosshaug som laddar upp inför bandy-VM. Kan jag rekommendera det. Och sen 23.05 så har ni senare rapport. Tack för oss. Vad är det? Grottbjörnens folk i stulen. Sally är tillbaks i efterlängtad repris. Läs en bok i lugn och ro. Roligt och nyttigt får du tro. Läs.
Kan du ta och gå in dem här i eftermiddag? Hur har du det med samvetet egentligen? Mitt samvete, det är lika ren som en höstmorgon i Gdansk. Hur skulle världen se ut om alla människor lyckades hela tiden? Sally, seriestart onsdag 21.30 i tvåan. Vi visar svensk novell.